är det mer? Vad är det mer? Vad är det mer? Vad är det mer? Vad är det mer? Ja, jag ser det, ja, jag ser det. Nätet ligger nere. Vad är det mer? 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 Ja, jag ser det, ja, jag ser det. Nätet ligger nere. Vad är det mer? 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 Ja, jag ser det, ja, jag ser det. Nätet ligger nere ju. Jag ser det, jag ser det. Nätet ligger nere. Ja, det var ju väldigt märkligt alltså. Vem är det som kan ha? Det måste vara någon kall någonstans. Kan det vara? Kom hem eller något sånt? Eller? Du kan ju ringa dit och gå och kolla. Alltså plats 97, ja. Men du, jag tror det kan vara Huawei, va? De där kineserna, det, man vet aldrig.